Hej alla och välkomna till en ny video shurda. Så låter inte ett munspel. Inte så heller. Välkomna tillbaka i alla fall. Nu ska vi fortsätta och piffa upp och inreda i våran nyuppflyttade övervåning. Nej, inte nyuppflyttade övervåning, för det är inte övervåningen som har flyttat upp, det är ju vi. Nej, faktiskt. Ja, till våra färdiga övervåning vi har flyttat upp till. Och när vi inte gör YouTube, då finns vi på Dplay i familjen Lundell. Så där kan ni checka i beskrivningen. Det finns 7 avsnitt ute i just detta nu. Ja. Det sista avsnittet finns ute för er med premium. Lite tråkigt, men det slutar. Det svider att säga att det sista avsnittet. Men för er som inte har sett något avsnitt som kollar här, då finns det 7 eller 8 avsnitt beroende på om man har premium. Ja. Men nu vidare till dagens uppdrag. Ja. Vi ska inreda din walk-in closet, du ska flytta in här och ni ska få se liksom alla detaljer. Nej, men grejen är så här också, att jag har ju vissa saker som jag behöver en snickare till. Mm. Och snickaren är på semester. Nej, men du är ingen snickare, jag är ledsen gubben. Vem är det som har designat den här garderoben? Jo, men du är ingen snickare för det, då är väl du en designer. Det är faktiskt sant. Mm. Det är Steiner och jag som har gjort det, han är grym. Precis, exakt. Och vi behöver Steiner för det här. Så att det är vissa saker som behöver bara en liten touch till. Ja. Men vi försöker flytta in så mycket vi kan. Jag tänker du går och hämtar skor och klänningar och allt du behöver för att flytta in här. Jag ger en liten tår så länge. Ja, för du orkar väl inte bära. Nej, det är inte där. Jag får inte röra dina grejer. Jag får ju bara skit om jag tar i dina grejer. Här har vi då, Joes mätte tyvärr lite fel här. Så de här blev ju inte fulldjup som de ska vara. Och då hade inte han testat, oj, kommer en galge passa här? Så när vi hade satt allting och han hade försvunnit, då testade vi en galge och den stack ut så här mycket. Så han har mätt lite fel, då fick vi göra en rokad och göra om de här. Det egentligen skulle varit ett hängfack halva. Eller ännu längre ner tror jag till och med. Men nu får det vara lite kanske champagneflaska, lite exklusivt och häftigt man kan ställa här. Och här har vi vanliga lådor. Vi ska sätta frostat glas på sidorna så att saker inte ramlar ur så det blir lite snyggare också. Det är en av de sista sakerna vi ska göra här inne. Här har vi skoställ. Här har vi så här liksom LED runt om som kan växla till varmt och kallt så man kan lysa upp riktigt schysst. Här mätte Jose också fel faktiskt, för han har byggt in som ett smyckeskåp till Jonna som varken ens fick plats för att öppna eller stänga, eller så ville Jonna inte ens ha smycken här, men det hade inte han frågat. Men jag och Steiner gjorde om det här till en spegel istället och jag tycker det vart wa! Och sen kan man sätta sig här liksom och sätta på sig skorna, blir en liten sittbänk. Här kommer du med skor. Kan du börja förbereda dem då. Under så har vi lite större draglådor, alla belysning så det är gött att man kan se liksom när som helst. Om jag är lite skitig så här på skjortan så är det för att jag hade en för jävla galen fest i min trädgård och jag har varit riktigt full faktiskt med handen på hjärtat. Så då, men jag fick mycket kramar utav tjejer, jag vill inte skryta men jag är ganska snygg så. Men här inne är Jonas bröllopsklänning. Ja, jag ska ha en sup. Jag klarar knappt att se det där alltså. Är det så? Alla kommer in här i. Ja. Nu ska det är ingen garderob utan allt på. Ja, men jag håller på att visa den här. Jag ställer vad fan tar du dem för då? Jag vet inte varför. Nej. Jag tog dem. Du gav dem till mig. Jag stoppar in dem i facket här då. Ja, kör på. Facka in. Jag fuckar in här. Nej, men vi ville ha liksom en moment för den här klänningen och bara... Vi ville att den skulle bli central i rummet liksom. Och vi har testat många sådana här dockor. Ni vet den här dockan den hänger på som ser ut så här. Och jag har kämpat och kämpat för att få den här att sitta bra. Alltså jag tror vi har haft alltså 8 dockor där hemma som inte liksom har passat. En brudklänning är ju väldigt så här. Den kan du ha en gång. Går du upp eller ner i vikt så kommer du inte kunna använda den. Under den så har vi en ännu större draglåda. Här har du lagt i något. Och sen har vi satt speglar här inne för att få liksom reflektioner från klänningen åt alla håll. Så att den verkligen ska studsa. Sen har vi lite belysning där uppe. Det kommer nog komma lite mer belysning för att få lite kallare. För det blir lite grönt på grund av speglarna när det studsar. Vi har satt en snygg stuckatur längst upp. Så skiljer sig lite för att känna att det här är något eget. Här har vi gjort mellan varje garderob sådana här, vet du, plastrar. För att liksom märka ut att stommarna kommer lite längre in så det känns en mer rejäl garderob istället för att man bara öppnar dörren. Och satt lite sån här liten båge över. Här inne ska det hänga klänningar så då har vi även satt upp såna här. I varje garderob så finns det skinn. Inte riktigt skinn så vi inte dödat något djur liksom. Här är vi inte, det här är bland det sista vi har också. Målaren ska måla in de här, för de här var lite försenade som satte vi på i efterhand. De ska fogas in och sen måla som kommer sitta i dörren liksom. Och det här är även samma som vi använder här för att få liksom få, ja men som en DNA för rummet, att det här är liksom nästan loggan för rummet. Så återkommer den på dörrar och sen
på ön här. Återigen, egentligen skulle det ju varit heltäckningsmatta här. Men Jos hade ju inte tänkt på att Jonna ska sitta och sminka sig vid bordet vi kommer till snart. Och att liksom mattan hade fått bytas typ en gång i månaden för att det liksom kommer puder och allt möjligt som spills på den. Så då var vi tvungna att tänka om och lägga klinkersgolv. Men då hade ju Jos bara slagit i typ en 2 mm MDF-skiva som golv här inne. Och då skrattade de ju när de kom och skulle flyta det här golvet. Att man lägger upp liksom flytspackel som stelnar som man kan lägga ett golv på sen. Så att det inte ska röra sig. För hade vi lagt direkt på MDF-skivan då hade det spruckit överallt liksom för att trä rör sig. Så då kostade det ett antal, många tusen extra för att han inte hade tänkt återigen. Här fick vi ha liksom öppna dörrar för att här är en vägg så vi fick liksom vi fick komma på en lösning så tänker vi att det kan bli skor eller väskor. Superstor spegel åt Jonna så att hon kan ta selfies, fatta? Stor kristallkrona över liksom den här ön med smycken och sånt. Och den här älskar liksom och Jonna fick silver. Det här var också en lång resa innan vi fick den rätta kronan. För jag hade ju bett dem sätta upp den och packat upp den och var skitnöjd. Så kommer Jonna upp här och bara, det här är ju silver. Jag vill ha guld här inne. Här har vi smyckeslådor så man kan ha lite belysning i så det verkligen ska glittra liksom. Så har du en till låda under. Jonna förberett med lite solglasögon. Men sen ska vi bygga liksom en insats i lådan så det blir som fack liksom extra lyxigt med någon så här sammet eller något. Här har vi då här har vi ett sminkbord först. Som vi då har faktiskt byggt in en riktig sminkspegel i. Istället för att det blir en tjock som sticker ut, ni vet hur de ser ut. Man lutar mot ett rygg och sen är de så här tjocka. På grund av att armaturen i lampan går in. Men vi har byggt in alla armaturer i den här spegeln. Så vi har egentligen bara snott lamporna och de här liksom fästena man sätter lamporna i. Armaturerna har vi snott från en annan sminkspegel. Sen beställde vi en egen spegel, borrade hål. Liksom mätte ut efter lamporna och sen har vi skruvat in dem. Så det var en jävla procedur att få dit den där. Vi har lämnat några dörrar stängda och några öppna för att liksom få en dynamik i det hela så att det inte ser bara helt igenbommat eller helt öppet ut. För är det helt öppet så kan det upplevas som väldigt rörigt och är det helt stängt så då kan det upplevas som bara liksom en kall garderob här inne. Så vi vill få lite liv i det. Jag tycker det är så himla svårt för att se så här vad som matchar med varandra. Jonna, kan inte jag få ett par skor? Jag har på riktigt bara 2 par skor. Absolut inte, men tack ändå. Va? Du ger fan inte bort med något med lack i alla fall. Så jag brukar säga till Jonna när hon ska lägga ut saker i Bloppis eller vad som helst. Lack är inget man säljer. Lack är något man köper. Det är faktiskt helt sant. Ja, det är inget, man säljer inte lack då när man dör i huvudet. Men det är någonting man köper för att det är snyggt. Man säljer inte. Men det som är tråkigt med lack är ju så här. Ja, det är mina ollonbromsspår som ligger på den. I alla fall, jag tänkte fråga er, tumma upp den här videon och kommentera om ni vill att jag ska liksom göra lite video som lambon. För jag vill ju bygga om den och sätta i en twin turbo av något slag. Det är en jävla process för att den ska funka och allting. Men jag skulle vilja göra ett försök att få det fungerande. Och sen sätta på ett annat liksom kjolpaket på en body kit från till exempel Liberty Walk eller någonting. Och göra den verkligen unik så att det alltså, känns som min bil. Nya fälgar, liksom göra den verkligen unik. Och jag skulle undra om ni vill hänga med i den processen, för det har varit kul. Åh, meckar Jocke! Kanske. Aha. Nej men jag i alla fall var med och designa fram bilen. Mecka får någon annan göra, det där är inte jag duktig på liksom. Men det finns en bild på min Instagram hur det ser ut nu faktiskt efter polering med gröna streck och där. Och Jonna är på med lack, inte med lack, men vad kan man säga, du har... Jag har lack på mig. Hon har lack på sig. Och en jävligt passande... Färgkombination. Ja. Så gå in på Joakim Lundell på Instagram så kan ni kolla den. Den är sjukt snygg faktiskt. Den är jävligt snygg. Det var inte jag, det är inte jag som ligger bakom det där idag faktiskt. Som ligger bakom vad? Hon vill befrukta sig med mig och då sa hon, jag tar på mig de här så att jag ska... Ja men du säger att du vill befrukta dig, du gör ju det, du får ju erkänna. Har du inte sagt det? Nej, hon sa att hon vill äta frukt. Nej, jag tror att du... Hon sa så här, jag har ägglossning nu och då vet du vad som gäller. Jag bara, wow, lugn. Hon sa helt ärligt så här. Antingen så har du jävligt skönt och ge mig några spermier och vi alla har roligt under tiden. Eller så kommer det göra jävligt ont att ta lång tid när jag kommer få fram spermierna. Så jag undrar så här, vilka är alla som har kul under tiden? Du och jag och sen mitt könsorgan. Jaha. Hon har ju redan börjat köpa killkläder, alltså barnkläder till en liten kille. Mm. Jag vill ju ha en tjej till. Jo, men tjejkläder har vi ju en jävla massa.
Ska vi befrukta oss? Nej, inte just nu. Jag håller på att hjälpa med skorna. Alltså, du hör ju hans ursäkter hela tiden. Nej, men jag håller, men han är för fan här och filmar. Det är folk som tittar. Oj, vad det har hört. Vi är inte ensam. Dig tidigare. Nej, inte, inte att prata om det. Vadå, vill du inte? Jo, jag vill. Det verkar inte som så. Nej, men sluta. Det, alltså, han står inne. Det är kameror. Daniel, vet du, sitter. Jag ska hämta honom förresten. Nu får du komma ut. Ja. Vad gör ni för något? Vi softar. Håller du och Luna Bell på att lägga upp massa snaps? Ja. Vill ni se vad Daniel höll på med? Vad heter du på snap? Daniel Iskla. Ja, ah, vi skriver det här. Kan ni gå in och kolla? Ska du följa med in till mammas garderob? Mm. Kolla de här kläderna hon har på sig idag. De är så snygga. Oj. Hon fick dem utav Jeremias, ni vet, Jerre. Och kanske Emma. Jag tycker de är superfina. Dopresent, va? Ja, jag tyckte det var så himla kul. För att jag gillar ju när man ger bort presenter som har liksom en, alltså, koppling till personen. Och det där är ju så jävla Jerre. Ja. Kan vi bara ta en tyst minut och titta på Daniela en stund innan han går igen? Ungefär, tänk passfoto. Du kan ju inte hålla på och prata, då kommer du bli mitt i en rörelse. Du får inte leva kallare. Nej. Du är så kriminell nu. Ja! Den kan du visa. Ja, ja. Det finns ju en rolig historia bakom när Jonna skulle åka köpa såna här. Och sen kommer hon hem då med ett kvitto som det står 10 000 kronor på. Och då börjar ju alla undra liksom när Jonna började köpa några plastblommor. Nej, men så här. Ja, det är ju den här, alltså de här blommorna, och sen är det ju de som är ute i hallen. Ja. De är ju likadana. Det vart en väldigt stor summa. Och... Men vad tänkte du när du visste att på bandet så ligger det max för liksom 1000 kronor kanske? Alltså jag tror det var kanske 25 såna här blommor bara. Ja. Och det var 10 000 kronor. Kände du inte då att det var någonting som var skumt? Jo, det gjorde jag. Men grejen var så här också, att jag hade Luna Bell med mig. Hon bara skrek och skrek och skrek och skrek. Jag hade inte ätit någonting. Du ringde mig mitt i allt och bara, ursäkta, men du har ett möte här hemma nu. Så personen står här hemma. Och jag bara... Du hade ett möte här hemma. Ja, ja, exakt. Så det var så jävla mycket. Och då tänkte jag så här, okej, jag tar det här sen. Nu har jag tagit fram en stege här för att vi ska komma upp med väskorna som ska vara i facken här. Vi har ju fack här. Jag ska tända dem sen så ni får se sen när vi har plockat upp allt. Hur snyggt det blir. Men vi har ju sån små fack här uppe. Man ska ha... Ja, men de finaste väskorna, men jag vet inte om Jonna inte har med en 4 väskor nu. Jag har ingen aning om vad det här är för väskor, så jag ska inte stå och presentera vad det är för något jag håller i. Och sen får vi se om jag ramlar och bryter nacken här. Här har vi ju liksom som en övervåning till. Vi har ju använt nästan hela vinden här uppe och öppnat upp. Och det som är här i, det är ju balkarna i taket som vi har klätt in. För hade vi kapat de här, då hade inte huset hållit. För då hade vi fått göra en konstruktion som har gått på säkert 1 miljon på vinden. Och stabilisera med balkar och skit. Så vi gjorde den här lösningen och jag tycker att den är klockren, alltså, för det här är faktiskt till och med snyggare att ha, för det skapar liksom, ja, men det skapar så jävla känsla. Vill du hålla några? Ska så? Ja, det ska inte vara på väskan. Här är någon knut. Alltså bakom, alltså det ska inte vara. Ska jag göra det istället? Kanske går lite bättre. Ja, men så då. Jag antar att en del av er redan har kommenterat att har man en Lambo så förstör den inte, gör inte såna här grejer med den, för försäljningsvärdet sjunker. Men då känner jag, varför köpa en bil om du ska tänka på varje mil och tänka på försäljningsvärdet? Jag har ju köpt den här bilen för att jag vill ha den som min bil. Och sen får man ju ta det man får när man säljer den. Jag ska ju leva med bilen, jag ska inte gå och bara, oh shit, nu är det inte bra att jag startar med det, för då kanske jag får mindre pengar för den. Då känns det som att du har köpt en bil du egentligen inte har råd med om du ska tänka på alla de där då sakerna. Då kanske det är bättre att inte ha en bil överhuvudtaget, för då sparar man ju faktiskt bäst pengar. Ja, men precis. Om man ska behöva gå och tänka på det. Så jag vill ha kul med bilen och jag vill att den ska kännas unik och som min bil. Att det ska bara vara, jävlar, den där Lambon. Bara, vroom! Förstår du hur snabbt den kommer accelerera till 100 om vi lyckas få en twin turbo att funka utan att bilen liksom skadas? Jag skiter i vilket. Vad skulle du säga om Jonas skulle byta ut till en elmotor? Nej, för fan alltså. Absolut, det är bra för miljön och så, men det är inte känsla på en sportbil. Världens snabbaste bil nu från 0 till 100 ska ju vara en Tesla Roadster. Den ska gå på 1,7 där någonstans. Om du tar ju liksom, det är ju det. Håll ryggen mot nackstödet liksom, annars får du whiplash liksom. Det kommer ju få behöva liksom, som på Liseberg, vet du, sån här bygel man sätter över så att du verkligen sitter så här när du bara... Det känns så kul att vara med och packa upp och lägga in i din garderob. Och sen vet jag själv att de enda kläderna jag har som är kvar typ är de jag har på mig. Mm. Och de fick jag ta smutsiga liksom. Smutsiga, ja. Ja, men vi väntar på ny tvättmaskin och det. De har förstört alla mina kläder när jag var tvättmaskinen. Här sminkfläckarna. Ja, men jag berättade ju det. Jag var Casanova på festen. Jag tror att det var att någon låg så här. Ja, men det var ju så.
Jag la ut en Instagram, jag fick ju 59 miljarder DM. Ja just det, vi måste lägga in den där filmen här. Det här kan ju inte vara normalt. Här finns det någon tvättansvarig här som kan liksom... Ska den bete sig så här? Alltså den tar ju över. Ja, som ni ser så får man ju till och med koppla fast den för att den inte ska rymma. Alltså. Nej, men vi borde ha bytt för länge sedan. Men vi har beställt, men de har inte kommit än. Så jag vågar inte tvätta längre. Men vi, jag vet att vänta, vi lät... Vänta, vänta, vänta. Du vågar inte tvätta längre. Har du någonsin tvättat? Nej, det har jag inte. Men jag känner mig ändå... Jag får inte tvätta för helvete. Nej. När jag ville göra den här garderoben så finns det tre saker som jag verkligen så här, kände var att måste. Det var skohylla. Det var liksom klänningsskåp för min brudklänning. Och det var de här, så här smyckes... Sovande bloggen här. Välkommen allihopa. Är det sovande bloggen som kommer upp här? Nej, fy fan vad dumt. Alltså. Om du fick säga hej och så starta bara en video, vad har du sagt då? Hey, yo, what's up people? Välkommen till en ny video idag. Så, ja, jag vet inte riktigt vad hon gör. Hon håller på att lägga in smycken. Ja, det här är ett samarbete med... Nej, det är faktiskt inget samarbete. Det är inget samarbete. Nej. Det är bara jävligt fina örhängen. En liten rose. Och jävlar. Varför vet du vad det där är för örhängen? Var det här någon connection är det? Var det här... Jag har också flickvän. En liten rose. Ja. Vadå, vad är Lily Rose för något? Jag vet inte. Det är ett jättebra märke, Stiglen. Min flickvän, hon hintar så här. Åh, oh, Lily Rose gillar jag. Jag kan säga så här också, att jag fattar att de hintar, men det är inte jättebilligt. Är det? Nej, nej, nej. Eller alltså, det kanske inte svider. Är allt där Lily Rose? Ja, jag tror att ett par örhängen kostar kanske typ så här, ja, men nästan 300 spänn. Och det för mig, jag tycker att det är svindyrt, men det är för att jag använder ju inte det så himla mycket. En Rolex kostar ju typ... Jo, men jag grejen är att jag är inte som du, utan jag är lite snålare än vad du är. Jo, men jag räknar på ett par tusen. Det är ju som äkta diamant. Nej men alltså, nej, men de där kostar mer. De kostar kanske 700 eller något. Ah. Exklusiva örhängen, då tänker jag ju till, nej, alltså, 50 000. Men du vet när du går in i en juvelbutik och där vill man inte gå in. För man vet att du ska inte köpa någonting där inne. Men jag är väl inte lika snobbig som du då. Du kan få ställa upp den här någonstans. Var tycker du att den passar? Jag ger uppdraget till Rasmus. Ja. Rasmus! Den ska jag ställa. Ja, vi skulle vilja ha den här nästan här. Här alltså. Bara så enkelt och clean. Bra jobbat. Ja. Varför är han bättre än mig på det här? Nej, men det var där jag tänkte också. Jag har varit med och byggt garderoben. Nej, jag tyckte det blev snyggt. Ja, ja. Varför står han och fotar och filmar oss där? Fy fan vad creepy du är alltså. Men tack så mycket för att ni kollade idag. Och har ni inte sett familjen Lundell, länk i beskrivningen, så är det bara att gå in och kika. Finns 7 avsnitt ute just nu. Men om du ser det här längre fram så kommer alla finnas ut. Mm. Ut. Ett. Ja. Ja, vi ses när vi ses igen. Ja. Tunga fjär. Åh, kolla på de där två. Alltså. Vad sa natten gick? Tunga fjär. Ja, vad gick natten? Natten. God tunga fjär. Jag vet inte ens vad han säger. Yes. Jag vet inte vad han säger. Men vi ses i nästa video. Så ha det bäst så länge. Ses. Tummen upp. Vänta. Nu glömde jag igen collaget. Nu rullar vi collaget för Jonas walking closet.